Hallå! Här står jag med 7 kilo smör och ska göra lite bulle. Måste hålla lite på halster, lite längre till för att saker och ting inte riktigt klart än. Med den här stora hemliga nyheten då. Men i eftermiddag så ska jag ha ett möte med en jurist. Och då ska vi gå igenom ett avtal helt enkelt. För en ganska ball grej. Eller en väldigt ball grej. Nu är det bull och sen är det lunch. Sen är det möte. Spännande som fasen. Det gör som någon dag eller något har gett. Hallå igen. Okej, jag ska skriva en bok. Det är det som är den stora nyheten. Rätt ball va? Jag är så jäkla hungrig här nu. Jag ska bara fixa macka här. Ett bokförlag kontaktade mig för ett tag sedan. Och bara, hej. Vill du skriva en bok om surdeg? Typ. Det vill jag ju. Sen hur jag ska hitta tiden för det, det är ju det. Men jag ska göra det nu. Jag la på avtalen på lådan igår. Hurra! Så vi var färdig. I september, höst typ. Och sen ska den ges ut i början på nästa år. Så det blir nice. Det blir jäkligt hektiskt nu bara. Men det får vara så, helt enkelt. Det är liksom inget val. Eller valet är väl att skrota och skriva en bok. Men om man får den möjligheten så är det ju dumt att tacka nej. Så det går kul. Det går kul. Jag får nog fan checka upp här innan. Vi gör detta. Vad var jag? Jag har skrivit ett avtal med ett bokförlag som heter Ros och Tegner. Skitroligt. Det kommer bli en väldigt så här grundläggande bok om surdegsbakning. Som är mycket, mycket mer ingående än det som jag har stått och pratat om här. Jag tycker inte den boken finns i Sverige. Utan jag tycker i Sverige det är ganska mycket så här fortfarande. Att det står typ, hej, rör ihop lite mjöl och vatten och ställ varmt och hoppas på det bästa. Typ. Och för liksom några så kanske det går jättebra. För att det kan gå jättebra. En surdeg kan ta sig och bli jättekalas liksom. På några dagar. Och så är de görglada. Men för den andra hälften. Typ jag var en av dem när jag började. Så blir vi bara så frustrerande. Och sen så sprids det här ryktet om surdegsbakning. Att det är så jävla svårt. Och att det är så oberäkneligt. Och att det är så inkonsekvent. Och det är ju såhär någon magi med det och att bara, min surdeg är så gammal och därför är den så bra och den har jag förvarat, den hade min mormor och bla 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 och alltså det är en massa jävla trams. Det kommer bli ganska nördigt och det kommer bli mycket fakta så att alla som verkligen vill förstå och lära sig ordentligt så att vi kan släppa den här myten om att det är bara några magiker som kan baka med surdeg. Så är det med det, skoj va? Vi säger så, tror jag, för idag. Och så får ni ha det helt underbart. Och så ska vi se om vi syns framöver. Annars så vet ni vad jag håller på med. Eller vad jag försöker hålla på med i alla fall. Jag vet inte, man blir lite så här, vad fan ska det här gå? Men man får hjälp så. De är ju ett helt team där. Det är därför alla de här nedpundade rockstjärnorna, de har ju skrivit böcker liksom. Tror ni att det är de som har suttit och skrivit vartenda ord och formgivit och plåtat dem, eller? Ha det gott bra vänner och så syns vi när vi syns helt enkelt. Det får vara så nu. Jag dyker säkert upp någon gång. Men bara så ni vet vad som händer. Hej på er.